Vad sa du för något? Att det är asnice att det står de sammanlagda. Mm, det är skitnice. Ej, nu fick jag Ice King också. Ej, nice! Nu har jag båda. Mm, då är hon nästan ett år äldre då. Eller ett halvår äldre. Det kanske jag har med det att göra. Ja. Maybe. Maybe baby. Nu glömde jag ju kolla, vad det här? Nyckel, nyckel. Skrivbordet till vänster om mig, men det... Var det det skrivbordet då? Men där var det ju inget. Du missade den nyckeln. Tog du sönder det? Nej, men jag kollade på skrivbordet först. Skrivbordet? Andra skrivbordet, okej. Ja, där ligger det. Jag ser inget skrivbord. Jag står på den. Okej, men då vet jag att den ligger nästa gång. Men när jag har hittat... När jag har fått ett skinne. Det är ett flygeplane. Åh, guldballong. Vad? Jag kan inte ta den. Jag är för långt ifrån, eller? Det är på mig, folk. Stackaren. Han är taggad åt dig, säkert vi. Jag menar, det är inte han som blir bra. Han är taggad 35, han blir dig. Jag tog den andra vägen. Han är här. Står de? Ja. Nu kommer det flygplan. För omväxlingens skull. En knockad. Den andra hoppar ner där. Båda döda. Ja. Vad gud. Ligger en scar här nere. Jag har faktiskt en. Ligger en scar. Rocket launcher, är du intresserad? Ja, varför inte? Åh, oh, har du några rockets då? Ja. Jag har bara en nu. Ligger här. Nice. Folk är vid hamburgaren. Ha det bäst, Victor. Kung du. Hej då, Victor. Oj. Tagit vägen då? Jag tror de är i kuberna. Hur tar de där? Jag hoppar. Jag fick han med planet. Planet är nästan sönder. Jag har stoppat. Bra. Varför får jag bara dem? Jag får bara luta dem som inte har någonting. Vad hade den andra? Men kolla här. Det var ju minus och allt möjligt här borta. Kom upp sen så tar vi Rift. Vi har 14 sekunder på oss att komma andra sidan kartan. Det är en på mig här nu. Oh no! Så, han dog. Va, en till. Kommer nere. Under dig. Ja. Han är död också. Snyggt. Eller, han är nere. Den andra dog direkt. Nu kommer någon mer som bygger. Bra Nino. Marshmallow är fortfarande kvar där uppe alltså. Eller om det var någon annan nu. Jag är på hybrid. Hur många rockets har du? 13. Jag kan inte ta mig, jag tror inte. Jag har en hel uppsättning till sen så att du tänker på det. Very nice indeed, yes. Hej då! Såja! Här borta. Och där borta med. Jag gillar att jag kollar... Ja, jag tänkte precis säga det. Jag kollar mig här och där borta. Jag tänkte precis säga där borta är den. Men han dog. Åt. Där, 240 typ. Där ja. Taggad 24. Åh, oh, han har digel. Det gillas inte.
Jag tror det är en bakom berget vi är vid också. En är taggad två gånger. Tack Merge! Och jag är ju utanför jag. Vilken dålig snipe. Ja, de är inne nu va? De fick upp den. Ja, de fick upp. De är på... Fan, det går inte. Så hoppar han över. Ska vi ta oss in i stormen eller? Ja. In i ringen menar jag. Ja. Det är folk upp, jag där uppe. Jag förstod vad du menar. Två stycken där uppe. De skjuter mig från Sarbot... Yes. Tre stycken, nej två stycken nu. Vi är mitt i skiten alltså. Ja, det är vi. Ta oss upp här någonstans. Om vi kan. Jag har ju fan inte så mycket mats här. Vi har ett plan här ju. Ja, vet, men det är inte värt i denna, tycker inte jag, denna ringen. Skulle någon ta den så har vi rifts här vid, för då kan vi landa på skiten sen. Ja, very nice. Jag gick visst för långt. Tillbaka lite. Där kommer han med rift. Jag har taggat 29. Två stycken va? 30 blå. Jag bygger en bas här. Ja. En är träffad 150. Nice. Han är nästan downad tror jag. Nej, de bygger campfire. Heal, bli heal. Nej, jag fick den. Jag snipade under väggen. Ja, ja. Det är nu man skulle haft en grenade launcher alltså. Detta måste vara de sista teamen, eller? Ja, det tror jag. Kommer fler från West. De två hoppar av kanten av berget nu. Nästintill i alla fall. Den som rushar, de är taggad. De försöker snipa mig där borta från West. Ja, big fight som fan Northwest. Kör rocket launcher, du får ju... Vet du det? Fall damage på dem. Ja, men de har hoppat ner ganska långt. Ja, jag såg det nu med. En knockar där borta. Bra! Då har han den jobbiga snipen. Jag vill ju finish han med. Fyra kvar, det är de två där nere och vi bara. Ja. In i stormen så tar vi... Så att vi har... Ringen. Precis, tack. När du kan prata men inte jag. bygga är inte min starka sida, har jag märkt. Det är okej, det är inte min heller. En är träffad 150. Tänk vi fråga, ser du dem? Längst ner typ, under nästan. Åt vilket håll på kompassen? North. Nu är de i stormen. Elva kills! Nej! Vad fan är det för siffra? Vad är den längst till höger? Nej, ni ser inte. Nej, är det team kills? Ja, det är det ju! Vi fick 11 tillsammans! Jag fick 9. Det står tillsammans där nu så man slipper gå in och räkna.